Måste du alltid bli så här på alla fester, Gustav? Jag är svensk. Och i Sverige måste vi dricka sprit för att ha roligt. Det är statistiskt bevisat. Jag vill aldrig mer vakna. Nog för att jag förstår att man vill ha fest efter den här viktiga matchen. Men det här är ju löjligt ju. Ja, men vi firade segern. Viva Leia för chansen att vinna hela serien i år. Då måste man kunna få sitta i omklädningsrummet och ta en öl med grabbarna. Ja, en öl. Ja, det går ju ganska långt till nu för tiden. Folk har ju sina familjer och ska hem och så. Gustav, du kom hem 4:00, skrek straff och sparkade ut brödrosten i trädgården.